3-2 mot Jörgen. Summera matchen. Jag tycker vi börjar bra i första halvlek och är det bättre laget. Sen får vi 1-0 emot oss, orättvist. Men sen är vi starka, väldigt starka mentalt tycker jag. Och spelar samma spel och hämtar upp det underläget. Så det är jag väldigt nöjd med. Och sen blir väl andra halvlek lite stressigt och vi skickar väl lite väl långa bollar och lite sådär. Och det blir lite nervös sista 10, men överlag så tycker jag det är en bra prestation. Och det viktigaste var att vi vann ändå, så vi har chans att gå vidare. Hur var matchen att spela? Ja, men det var kul. Mycket duellspel och de var fysiska, så vi fick stå upp på den kampen. Och sen framförallt första halvlek så spelade vi riktigt fin fotboll. Och det är så vi vill spela, så kan vi göra det under större delar av matchen så kommer vi bli ännu bättre. Som du säger så lever det nu in i sista matchen. Vad tänker ni framåt nu? Ja, men det är klart, nu har vi ju allt att vinna och det är den viktigaste matchen som kommer nu. Och det blir tufft, men samtidigt så ska det bli jävligt kul och vi ska bara gå ut och köra vårt race. Och då, så får vi hoppas att vi tar 3 poäng. Toppen. Tack. Tack.